Mitt namn är Seb Silvers, även känd som den svenska supernovan. 2022 skulle bli året där jag vann det svenska tungviktsmästerskapet. 2022 blev istället året där jag fick gå igenom en gauntlet av finsk renkött för att få en ny chans på detta bälte. Så allting började när Shemeikka vann bältet med hjälp av Satan. Och med Satan menar jag en skallig Ricky S och ett kakfart. Jag blev därefter nekad en returmatch av Ricky S, men det skulle övervägas om jag kunde besegra en av Finlands absolut största legender någonsin, Donkey Kong Karola, i en casket match. Fick därefter en liten morot i form av Finvation 2, där jag skulle bli garanterad en titelmatch, förutsatt att Sverige vann över Finland i en bästa av 7-serie och jag skulle vinna med Viktor Pukki. En av mina absolut svåraste utmaningar någonsin. Men till slut klättrade jag det berget också och tvingade Ricky S att ge mig en titelmatch den 11 mars. So Shemeikka, your time is up. You've been ducking and diving for months. Now it's you versus me. One versus one. Mano y mano. However you say that in Finnish. See this video as an official presentation of Seb Silvers as your heavyweight champion, because I'm not losing that match. See you on the 11th of March, Ace. Ah, vad fan håller jag på med?